söndag igen och jag står utanför ett snötäckt nära by. Det går sakta men säkert framåt. Just idag är det lite svårt att arbeta utvändigt, men vi kämpar på inomhus. Vi har satt upp en liten GoFundMe där folk kan hjälpa till att bidra till verksamheter i ladorna och renovering av huset. Och ni kan som vanligt se mer information på hemsidan www.naraby.se. Men nu över till något helt annat, nämligen våra vanlife-äventyr. Det här är Löwen Adler-kaserner, står fortfarande kvar men har fallit i glömska. Det var här under ett brinnande andra världskrig och slaget om Berlin. Och här kan vi fortfarande hitta spår från Hitlers nemesis och undergång. Jättedumt att gå på en väg som bilar kör på. Du ser det vakterna som kör här. Du ser spåren av vägen. Och nu har vi lyckats ta oss in på Löwen Adler-kaserner. Det byggdes på uppdrag av Hitler och var till för att träna hans soldater här. Löwe som lejon, det var där de vanliga soldaterna tränades, och Adler som i örn. Det var där luftvapnet eller Luftwaffe tränades. Detta område är uppbyggt av ungefär 15 kaserner och är enormt. Hitler befallde den sista armén som var här, den 12:e armén, att komma och rädda Berlin. Den leddes av Walter Wenck och hans 9000 man stora armé. Hitler hade ingen hjälp att få av Wenck, för han hade andra planer. Det handlar inte om Berlin och Tredje riket längre, det handlar om att överleva. Wenck samlade sina trupper och civilbefolkningen och begav sig mot västfronten och räddningen. En man i hans armé uttalade orden "This is the drama's final act", och strax därefter föll Hitlers rike i spillror. Efter att han hade gått emot Hitler och återvänt till kasernen så tillbringade de en natt här på kasernen. Och kanske var det i de här husen som de sov sista nätterna. Det var 9000 man i armén, och dagen efter så tog han sin armé och även 250 000 civilpersoner som hade flytt från Berlin och vandrade västerut. Wenck lyckades genom att samarbeta med västalliansen rädda hundratusentals liv. De tog sig över floden Elbe för att undkomma den hänsynslösa röda armén. Det lyckades tack vare Wencks kupp att gå emot Hitlers order. Så sista natten tillbringade de här, kanske i det här rummet. Nu står vi här i en av kasernerna på tredje våningen och blickar ut över de väldigt många husen som finns på området. Och kanske var det just i det här huset som de soldaterna tillbringade sin sista natt innan de fortsatte västerut. Man kan fortfarande än idag se spår från symboler från nazitiden och Tredje rikets tid här i kasernerna. Denna kasernen är gigantisk, och när man har varit inne och promenerat här inne en stund så kan man verkligen känna känslan från forna DDR och Nazityskland. Och denna kasernen är även kopplad till ett mordförsök på Hitler som skedde här en gång, som misslyckades, som ni säkert vet. Det så kallade 20 juli-attentatet sägs ha planerats i Löwen Adler-kaserner. Det var ett ganska misslyckat mordförsök då Hitler bara skadades lätt och fick vistas en kort tid på sjukhus. Så
Tiderna har förändrats och minnena har försvunnit och kvar finns bara de här öde husen och kasernerna från en svunnen tid som inte längre kommer återkomma. När man är inne i byggnaden så kan man känna känslan, det är lite spöklikt. Och vi hörde även fotsteg och vi hoppas att det var en annan besökare. Då han inte svarade när vi ropade så kanske att det var en gammal soldat från Nazityskland som gick här igen. Och nu står vi på terrassen utanför en av kasernerna där man har utsikt över flera andra hus. Och här har säkerligen pansarvagnarna rullat och soldaterna har marscherat. Den sista natten som spenderades här måste säkerligen ha varit väldigt läskig och oviss för soldaterna som vistades här. Och nu har mörkret börjat falla och det är nästan kolsvart ute. Så det är dags för oss att försöka hitta utgången härifrån. Det känns otroligt konstigt och märkligt att gå här helt ensam på en övergiven plats. Där man vet att historien har utspelat sig under andra världskriget. Ja, nästan ensamma. Vi vet ju inte riktigt vad det var för steg vi hörde. Och även en vissling som kommer från det ena huset. Ja, det var allt för idag och jag kan säga att det var extremt fascinerande att gå runt på det här området och se de här byggnaderna. Om ni har några speciella önskemål om vad ni vill se i de här programmen som vi gör så får ni jättegärna säga till, för vi vill ju att ni ska tycka att det är kul att kolla på. Och ja, glöm inte att kika in på hemsidan och så ses vi nästa söndag. Hejdå! Några behind the scenes också. Vi skulle besöka Löwen Adler kaserner och blev väldigt hungriga då allting är stängt i Tyskland på söndagar. Så då hamnade vi här. Vi vet inte vad det är för någonting, men det ser ut som någon slags matmarknad av något slag. Så vi ska testa och se om vi hittar någonting att äta. Jag passar på mig att ta mig en liten sup här. Det verkar vara smakprov. Och väldigt mycket alkohol. Helt okej. Nu. Ibland är det bra att komma vilse med en trasig bil. Passa på att ta en varm äppelsnaps också. Man får passa på när det är mjukt. Smålänning. Börjar du se på det här? Ja, jag tror det. Nu testar vi den här Sandån havtornslikören eller vad det är för någonting. Det är nog någon slags juice, tror jag. Prost. Sandån. Känns det sin? Det är tydligen någon slags glugg. Bye bye. Vi tar den till. Den var god faktiskt.